Målsättningen måste ju, tycker jag då, det måste ju gå för den ädlaste medaljen helt enkelt. 2019 är ju året när vi Kopparbergs Göteborg kom och tog guld liksom. Jag är dum i huvudet. Det har jag på papper. Svår ADHD med autistiska drag. Nej, jag är inte dum i huvudet. Men det pågår en kamp inne i skallen på mig. Mellan kaos och tillfälliga fönster som öppnar sig mot friheten. Det här är ett sånt fönster. Vad gör du den 26 oktober? Oj. Hoppas fira guldet. Det blir lite lättare.